Petra står och shoppar loss lite där bort. Vi ställer på faktura, vet du. Kronofogden kommer att ta oss en... En gemensam person till oss. Vem är det då? Jean-Claude Van Damme. Jaha, den jävla idioten! Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag så ska vi dra iväg och shoppa lite. Köpa lite grejer till huset. Så ni får hänga med. Det blir perfekt. Guldiga där, den tänkte jag att vi slår i badrummet. Men det tycker inte Petra. Jag vill ha typ något kristallkrona-aktigt. Petra, hon vill ju ha... Vad är du då? Sånt där vill du ha. Sånt tycker hon är snyggt. Nej, du vill ha den. Nej, det vill jag inte. Jag vill ha sån här, det där uppe som är där uppe. Ja, och jag vill ha den. Nej, du vill ha den. Nej, jag vill prata om sådana. Du har sådana runda, fula grejer. De här är ganska fina också. Sådana som man kan ha i badrummet. Nej, den är ny bara. Jävlar vad fet han var. Man, är det rätt ytterligare? Ja, just det. Ja, gör det. Ja, bra. Hej. Hallå. Hej. Nej, och sen lampan är ju... Alltså den sticker ner typ 3 cm, den LED-rampen om man säger. Sen är det bara så här kristallgrejer som hänger ner. Vi hade ju de här. Men det fattades så vi har fått beställt hem nu då, så nu har vi fått det. Så nu kan vi fortsätta med köket. Det blir perfekt, eller hur? Mm, det blir perfekt. Nu har vi köpt lite grejer till kök och badrum. Nu ska vi vidare till IKEA. För vi behöver ha en garderob till våran dressing room som jag håller på och bygger. Så vi ska kolla på lite garderobsgrejer. Ja, just det. Det ligger alltså typ 20 filmer på Patreon nu som inte ligger på YouTube. Så om ni går ut på patreon.com/jonaslivros så har ni 20 filmer som inte finns på YouTube som ni kan titta på. Barnförbjudet, sån här skit som inte får vara på YouTube. Så gå in där om ni vill ha mer. Ja, när vi väl kom till IKEA så kom vi på att vi har glömt den här koden man behöver för att logga in i det här programmet där vi har byggt garderoberna. Så vi vågar inte köpa någonting ifall det skulle vara fel mått vi får med oss sen. Så att vi får åka hem igen. Perfekt det. Här hittar vi stolar i alla fall som passar till Petra. Det där bordet tycker jag är snyggt som fan. Petra står och shoppar loss lite där borta. Beställer på faktura, vet du. Tink, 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 tink. Skulder. Perfekt. Ja. Kronofogden kommer att ta oss en... De trasiga. Är de trasiga? De här. Chesterfield är också jävligt snyggt. Men det blir det i kontoret som jag ska bygga sen. Och sen behöver vi ha lite såna här grejer också. Men först måste vi göra ordning
balkongen och altan. Först grunden, sen fingergrejer. Vilket av dessa används för att se ut ur ett pansarfordon? Endoskop, mikroskop, persikop eller stetoskop? Persikop. Tredje alternativet. Rätt! Vad kallas ett torkat plommon? Kan du det utan alternativ? Dadlar. Säg en kategori som vi ska köra för frågesport med. Vet du det? Frågesport. Du ska gissa vilken person jag tänker på. Det är ingen frågesport. Nej, frågetävling då. Gissa vem heter det nyss? Gissa vem? Då tar vi skådespelare. Okej, 20 frågor. Har du 20 frågor? Du får ställa 20, eller ställ hur många frågor du vill då. Men den som det är den som, får minst, som har ställt minst frågor som vinner sen. Ja. Är det en svensk skådespelare? Ja. Är det en man? Ja. Är det mycket Persbrandt? Nej. Jag tänkte ta först. Är det Peter Haber? Ja! Fyra frågor jag tog ett på. Du får vara snäll. Vad är kategori? Ta... Måste det vara personer eller? Kan man ta en sak? Det är klart det måste vara personer! Om du gissar vem? Ja, ta... ta skådespelare då. Eller artister. Artister. Nej, skådespelare. Skådespelare? Ja. Är det en svensk? Ja. Är det en man? Nej. En kvinna, en svensk. Spelar hon även utomlands? Ja. Är hon... fan. En svensk tjej. Är hon med i... typ polisdraman eller polisserier? Ja. Vänta, jag kommer inte på det då. Är hon med i Beck? Det vet jag inte. Hon har säkert varit med i någon Beck-film. Är hon med i Johan Falk? Det vet jag inte. Det tror jag inte. Wallander? Alltså jag vet inte vilken polisfilm hon har. Jag vet inte, hon har massa polisfilmer. Över 40? Ja, det tror jag. Alltså, jag har inte. Du kan ju inga skådespelare, så vad fan håller du på med? Jag försöker fråga. Vad gör de mycket utomlands? Jag är ganska inne på det utländska. Är hon... Ja. Jag försöker komma på en kvinnlig skådespelare. Som jag... Petra har en bula på näsan för att jag kastade en nyckel och så såg jag att det var den landade. Den landade rätt på näsan på Petra. Som började bli näsblod. Ja, men du har ju redan vunnit. Jag har ju redan ställt upp fyra. Du gav upp. Inte ett namn drog du för mig. Ja, men är det... Det var en svensk, så du, jag kommer bara på en massa... massa utländska, ja, fick jävla bullshit. Julia Roberts tänkte jag på. Julia Roberts, det är den enda du kan. Du får en tips. Ja. Hon är med i en serie som vi har kollat ganska mycket på ihop. Fan, vi tittar på ihop. Du söver ju. Gå på Dplay. Jaha, det är Eva Röse. Ja. Ja, gratis. Ja, jag vann. Ja, jag med. Nu tillbaka i Krillehöla. Hit. Fint. Vänta, skådespelare. Ska jag ta en skådespelare till? Ja. Okej.
Har du tänkt så länge? Ja. Du sätter tyst i en kvart här. Svensk? Nej. Kvinna? Nej. Okej. Är det actionhjälte? Ja. Bruce Willis? Nej. Arnold Schwarzenegger? Nej. Actionhjälte? Är det Channing Tatum? Nej, han är ingen actionhjälte. Nej, men det är den du tittar på, det är andra namn du kan. Tom Hardy? Nej. Du hade bara tur på den förra. Nej, men jag funderar på vilka du kan, det är det jag försöker lägga fram. Ja, John Travolta, han är ingen actionhjälte, men jag tänker du kan inte så många. Ja, men då kanske, jag vet inte, kanske inte är en actionhjälte då. Vad har du gjort för filmer då? Ja, det är frågor. Va? Ja och nej frågor. Mm, vad brukar han göra för filmer då? Ja. Jonas, visste du att Jonas är jätteduktig på att backa med släp? Nej, det är ju inte. Så kan inte filma när jag gör fel. Ja, vem är det jag tänker på? Ingen aning. Men gissa då. Men du har ju antagligen gjort fel i din tanke. Nej, men det är en actionhjälte. Actionhjälte, vad är det för? Vad betyder det? Det var ju du som frågade, är det en actionhjälte? Du kan ju ingen film. Ja, det kan jag. Är det en brittisk? Nej. Vad för dialekt? Han är amerikan. Jag tror det. Jag vet tror du? Det hör väl om man pratar amerikansk engelska eller liksom engelsk engelska. Ja, pass på den. Pass kan du för fan inte säga. Oh. Jag tror inte han är något av det egentligen från början. Säg vem det är, skitsamma. Nej, Elliot Rudd. Ja. En gemensam person till oss för hade den här som idol. Jaha, Al Pacino. Nej. Va? Inte? Men det är nog rätt person du tänker på. Micke? Ja. För då hade som idol? Ja, men det var hans favorit. Har du missat det? Vem är det då? Jean-Claude Van Damme. Jaha, den jävla idioten. Vad är han? Fransman eller? Ja, det är tysk eller något eller? Jaha, just det. Det var hans favorit, ja. Jag fick för mig att det var Al Pacino i Scarface. Åh, oh, den jävla idioten. Åh, oh, vilket, jag trodde aldrig du skulle. Ja, oh, men det är därför du kom på han då. Ja. För han är ju riktigt ute ur gamet. Ja, men det är bra. Karatekille. Ja, eller hur? Han är action. Ja, det är han. Ja. Och han är inte amerikan eller. Nej, det har du rätt i. Ja, bra. Han kör bra. Grannarna står och kollar på. Ja. Tumma upp klippet. Prenumerera på kanalen. Och så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej. Då ska följa oss på Instagram också. Oss? Följ Jonas på Instagram också. Vad heter du på Instagram? Jag heter Petra Schallengruber. Okej. Jag är inte så rolig där.